I interimrapporten från januari 2023 säger SOK och OJK, alltså den svenska och estniska haverikommissionen, att Estonia på flera punkter inte var sjövärdig. Hur går det ihop med att i JAIC:s rapport från 1997 står det att Estonia var just sjövärdig? Den frågan har många ställt sig och jag tänkte att vi skulle gå igenom det i den här videon. 1997 kom JAIC:s slutrapport och på sidan 55 skriver man att Estonia var behörigen bemannad och sjövärdig vid avgången från Tallinn den 27 september 1994. Och den formuleringen har fått mycket kritik genom åren. Men innan vi går vidare till vad den nuvarande utredningen har kommit fram till angående sjövärdigheten så tänkte jag att jag skulle klargöra översiktligt vad begreppet sjövärdig innebär. Och när jag gör det så kommer jag utgå från det man har skrivit i interimrapporten från 2023. Kortfattat kan man säga att det finns ingen gemensam eller fastslagen definition av vad sjövärdig innebär. Det kan variera från land, tid och så vidare. Det man dock kan säga är att det finns två aspekter av begreppet sjövärdig och det är den operationella sjövärdigheten och den certifikatsmässiga sjövärdigheten. För den operationella sjövärdigheten ansvarar rederiet och i slutändan befälhavaren ombord och de ansvarar för det som man fysiskt kan anses ha kontroll över. Det kan till exempel vara att fartyget är bemannat på rätt sätt, rätt utrustat, väl underhållet och så vidare. Det kan till exempel handla om brandsläckare, livbåtar och sådana saker. Och sen har vi den certifikatsmässiga aspekten och för den är flaggstaten och klassificeringssällskapet ansvariga för. När fartyget är nytt, alltså helt nytt, ska det godkännas av flaggstaten och i vissa fall klassificeringssällskapet. Och hur ansvarsfördelningen ser ut mellan dem, det kan variera från land till land. Men efter den första kontrollen så ska regelbundna inspektioner göras av fartyget och så ska man utfärda certifikat. Den första kontrollen av fartyget när det är nytt, alltså vid leverans, är väldigt, väldigt viktig eftersom då ska man göra en grundig kontroll av hela konstruktionen och så vidare. Och det man skriver i certifikaten då är väldigt viktigt eftersom det kanske aldrig mer kommer egentligen att kontrolleras. Det var lite kort bakgrund. Men vad är det då den nuvarande utredningen har gjort annorlunda än vad JAIC gjorde på 90-talet? Vad är det som har fått dem att komma fram till en annan slutsats? Jo, de har sett bredare på begreppet sjövärdighet än vad JAIC gjorde i sin utredning. Jonas Bäckstrand förklarade på ett väldigt bra sätt i en intervju i Sjöfartstidningen från den 21 januari 2023. Och han säger så här. När det gäller vårt resonemang kring omvärderingen av sjövärdigheten så baserar vi den på fakta som redan är kända och nämnda i JAIC-rapporten. Men vi använder en bredare definition av termen sjövärdighet. Så det är inte nya fakta men en ny slutsats. För vi har gått djupare i analysen av sjövärdigheten än vi tror att JAIC gjorde som hade en mer operationell synvinkel på termen. Jag länkar hela artikeln här under så kan du läsa den i sin helhet. JAIC har alltså sett på sjövärdigheten ur en operationell synvinkel, alltså på vad rederiet och befälhavaren kunde se och påverka. Till exempel att fartyget var rätt utrustat och rätt bemannat och det var det vid tillfället. Men hur har nuvarande utredning tolkat den fakta som redan finns i JAIC:s rapport då? Jo, jag kommer att läsa ur interimrapporten och jag sammanfattar texterna, så om du vill läsa exakt vad som skrivs på engelska då, så rekommenderar jag att du läser rapporten och jag kommer att länka den här under också. Och då står det så här. När bogvisiret på fartyget byggdes fanns det inga klara regler för hur man skulle räkna ut hur starkt det behövde vara. Man använde regler som egentligen var för stora fartyg. Rapporten från JAIC säger att detta sätt att göra det på inte var logiskt. Och eftersom Finland som var flaggstat inte behövde inspektera skrovet om ett klassificeringssällskap som Bureau Veritas hade utfärdat ett certifikat så gjordes det aldrig någon ordentlig kontroll av hur bogvisirets låsanordningar var designade. Bureau Veritas hade inte heller krav på att göra en noggrann undersökning av fästena. Och därför baserades det första godkännandet på en undersökningsprocess som inte var fullständig. Detta gjorde att fartyget hade svagheter som ingen visste om och att godkännandet inte var baserat på fullständig information. Estonia var inte sjövärdig ur denna aspekt även om det hade ett godkännande för certifikat. Och så vidare. Bogvisiret på fartyget byggdes inte som ritningarna visade. Gångjärnskonstruktionen avvek avsevärt från ritningarna. Bogvisiret och dess fästdelar var gjorda av vanligt stål istället för stål som är starkare, vilket var kravet för vissa delar som håller bogvisiret på plats. Det noterades att alla tre fästena på den nedre låsanordningen, alltså atlantlåset, gick sönder. Det såg också ut som att svetsarna som höll fast låshuset och låsbulten inte var bra gjorda. Slutsatsen är att bygget av vissa delar på fartyget Estonia skiljer sig mycket från hur det skulle vara, så fartyget var inte säkert för sjöfart i detta avseende.
Solaskonventionen kräver ett kollisionsskott på ett visst avstånd från den främre lodlinjen. På Estonia var detta skott bogrampen. Fartyget byggdes med ett undantag från solasreglerna gällande placeringen av kollisionsskottet. Ett sådant undantag innebär att fartyget bara får segla inom 20 sjömil från närmaste land. Och detta måste stå med i fartygets certifikat. Men detta undantag var aldrig noterat i certifikaten för Estonia. Till en början fanns det ett separat beslut från flaggstaten att fartyget inte fick segla längre från land än 20 sjömil. Att detta beslut inte noterades i certifikaten ledde till att kunskapen om fartygets begränsningar försvann genom åren. Och klassificeringsnoteringarna visade istället inga begränsningar gällande områden och driftsförhållanden. Och detta innebar att fartygets säkra drift påverkades allvarligt och att fartyget inte var sjövärdigt. Och det här är alltså då vad den nuvarande utredningen har kommit fram till. Som du märker så är det en betydligt bredare analys av konstruktionen, certifikaten och så vidare än vad man gjorde på 90-talet. Och därför blev också slutsatsen annorlunda. Men det man ska komma ihåg, och som Jonas Bäckstrand sa i intervjun i Sjöfartstidningen, så är det här inga nya uppgifter. All den här faktan finns med i ursprungsrapporten. Men varför gjorde då JAIC en smalare analys eller tolkning av sjövärdigheten? I interimrapporten så skriver man att JAIC tolkade sjövärdigheten på ett sätt som man gjorde på den tiden, alltså ur operationell synvinkel. Man såg till det som befälhavaren kunde kontrollera och påverka vid tillfället. JAIC skriver att det fanns behov av visst underhåll men inte av någon allvarligare art som kunde påverka sjövärdigheten. SOK och OJK, alltså Svenska och Estniska haverikommissionen, skriver att man 2023 inte såg någon anledning att ifrågasätta JAICs slutsats att Estonia ur operationell synvinkel var sjövärdig. Men det man dock nämner i rapporten är det som handlar om lasten, om den var ordentligt surrad eller inte. I januari 2023 hade man inte filmat inne på bildäcket än, men de filmerna finns ju nu, men man har ännu inte uttalat sig om hur man tolkar det man ser på filmerna angående surrningen av lasten. För att sammanfatta. Så om vi idag ser på sjövärdighet så var Estonia inte sjövärdig. Men på 90-talet såg man på detta på ett annorlunda sätt. Fartyget Estonia var aldrig sjövärdigt enligt en preliminär slutsats i den delrapport som haverikommissionerna i Sverige, Finland och Estland presenterade på måndagen. En inspektion av bogpartiet hade aldrig utförts och blev därför felaktigt certifierat. 852 passagerare och besättningsmän dog i katastrofen den 28 september 1994, varav 17 sörmlänningar. Haverikommissionens ordförande Jonas Bäckstrand. Vi bedömer ju det att om man hade följt regelverket och om man hade byggt det här på ett korrekt sätt och man hade inspekterat det här så att man hade kunnat åtgärda eventuella brister och om man hade varit medveten om den regel som gör att fartyget inte får gå längre än 20 sjömil utanför land, då är det rätt sannolikt att den här olyckan inte hade inträffat, ja.